så välkomnar vi kommunstyrelsens ordförande, kommunalrådet Bino Drammon, till soffan. Tack så välkommen. Mycket. Hur känns då år 2020 så här långt? 2020 känns som ett väldigt annorlunda år. Vi har ju haft, från mars så har vi ju hanterat corona i väldigt hög utsträckning. Så väldigt mycket av den ordinarie verksamheten blev ju lite grann pausad. Oavsett om det handlade om skolan eller om budgetarbete eller om företagsklimat så fick vi ju alla ställa om väldigt snabbt. Nu hoppas jag att vi kommer tillbaka till lite mer av ett normalläge. Även om vi ser att smittspridningen börjar öka lite grann så ser vi ändå att näringslivet börjar ju komma tillbaka ganska starkt i alla fall. Så att jag har ganska bra förhoppningar om att 2020 kommer vara ett bra näringslivsår. Men på många sätt och vis så kommer det ha varit både ett förlorat år och ett väldigt konstigt år. Mm. Några speciella projekt som har stoppats eller som har kommit till under året? Ja, alltså både och. Dels så tror jag att alla fick ju egentligen göra en ganska hastig omställning från att ha varit väldigt mycket fysiska möten överallt så fick ju all personal i kommunen och även vår näringslivsavdelning fick ju börja göra allting digitalt. Så att vi har ju också haft en del intressanta event där vi har faktiskt samlat ihop ganska många på företagssidan och haft våra företagsfrukostar digitalt istället. Och det är klart att det underlättar ju för många att kunna ta del av det vi gör. Mm. Så det är ju en sak. Men samtidigt så är det klart att vi blev ju lite långsammare i tempot på den reformagenda som alliansen har vad gäller näringslivet. Vi har ju haft väldigt ambitiösa målsättningar. Mycket av det arbetet, det är klart att det tog ju stopp när stora delar av vår personal fick börja syssla med coronahantering istället för näringslivsutveckling. Mm, så är det ju. Om du ser framåt lite grann här då, vad tror du om vintern och ny kommundirektör och vad... Nej, men det känns jättebra. Vi lyckades ju klara av coronahanteringen väldigt bra i Norrtälje under sommaren. Lite varierat när vi lyssnar på företagarna och näringslivet hur det har gått. Väldigt många har ju haft bättre försäljning och bättre business än vad man har haft någonsin tidigare. Sen vet vi att vissa näringsgrenar, framförallt kanske på besöksnäringen, då, har det lite tuffare. Framförallt när hösten kommer. Men jag ser med stor tillförsikt fram emot hösten. Vi har en ny kommundirektör, vi har ett bra gäng på hela kommunstyrelsekontoret. Som alla egentligen är väldigt måna om att vi ska också göra och genomföra den politiken som alliansen gick till val på, den politiken som vi fick ett mandat för. Mm. Så vi fortsätter nu med mycket av regelförenklingsarbetet som faktiskt tog lite stopp här under våren. Och vi vet ju att det finns ju många saker som vi kan bli bättre på vad gäller kundservice och snabbhet och att faktiskt vara en serviceorganisation för både näringsliv och invånare. Det är mycket där som den här kommunrankingen gör att vi faller ner ganska rejält med precis. Dialog, information, tillgänglighet och allt det här. Precis. Ja, och det var ju, till stora delar så handlade det om information och det kan jag ha väldigt stor förståelse för. Jag är väldigt ödmjuk inför svensk näringslivs ranking och jag tror man ska vara det inför alla rankingar. De visar ju ändå på någonting även om det kanske inte finns en enda ranking som är den bästa. Men den visar ju på någonting och sen tror jag att man ska vara lite försiktig och dra för stora växlar på 10-12 placeringar upp eller ner. Utan jag brukar försöka dela in svensk näringslivs ranking egentligen i fyra delar. Antingen så är man topp 75 eller så är man topp 150 eller så är man på den sista halvan egentligen av 290 kommuner. Däremot så är det ju en signal på att vi vet att vi måste bli bättre. Den stora poängen som jag tog med det var att man upplever från näringslivet att politiken faktiskt har en större förståelse för näringslivets betydelse och hur näringslivet fungerar och vilka krav och villkor de har. Det tycker jag var roligt att se att det har vi åtminstone fått med. Sen måste vi fortsätta se till att organisationen följer med också, att vi faktiskt lever upp till de krav och önskemål man har som skattebetalare och företagare. Ja, det var ju en del konstiga fall faktiskt där som kom fram där. Men... Så är det, och jag tror att tittar man på infrastruktur till exempel, men väldigt mycket är ju sånt vi inte kan göra någonting åt. Vi vet att vi har väg 76 upp mot Hallstavik. Det är en statlig väg. Vi tjatar som bara den från kommunens sida på att vi måste bli bättre. Eller att Trafikverket ska bli bättre. Men vi kan inte styra över det själv. Så att där brukar vi variera ganska mycket lite grann beroende på vad som är aktuellt och vad som syns i tidningen till exempel. Mm. Ja, precis. Inför 2021, om det nu blir coronafritt tänkte jag säga, eller mycket bättre läge. Mm. Har ni några speciella inriktningar eller så? Ja, men vi har det. Det är några saker vi ska jobba vidare på. Dels så börjar vi nu ta fram våra tjänstegarantier.
Alla förvaltningar och alla avdelningar nu har inför den budget vi håller på att arbeta med precis just nu som vi kommer ta i december, så har man ett uppdrag att ta fram tjänstegarantier. Det vill säga, vad är det för någonting vi kan lova våra invånare och våra företagare att vi ska leverera? Och om vi inte levererar det, så vad får det för sanktioner i sådana fall? Man kan till exempel få en nedsatt avgift om vi inte kan leverera inom den utsatta tiden. Där tror jag att vi kan bli mycket, mycket tydligare i vårt löfte till våra invånare och våra företagare. Mm. Och det är någonting som jag upplever har saknats tidigare. Utan vi har bara egentligen arbetat på i ganska, ganska långsam och normal takt kanske. Där tror jag att vi hela tiden kan bli mycket bättre. Mm. Vi har en väldigt ambitiös investeringsagenda för digitalisering, så att vi också kan inte bara arbeta med att man kan använda internetformulär för att söka saker, utan vi kan också arbeta mer med AI och faktiskt se till att vi effektiviserar verksamheten så gott som möjligt. Och där har vi ju många miljoner under de kommande 3 åren som vi ska investera i digitalisering på alla våra avdelningar. Och vi fortsätter också med att utöka arbetet med näringslivskontoret, så att de får mer resurser just att ligga nära företagen och också kunna reagera snabbt. Mm. När någonting händer som man kanske inte är särskilt nöjd med, istället för att man ska behöva den långa kommunala byråkratiska processen, så räknar vi med att mer resurser på näringslivssidan också gör att vi kan vara lite mer på tårna och lite mer alerta. Mm. Ja, något som vi önskar från näringslivet är ju kontinuitet i kommunledningen. Mm. Ja. Får hoppas att det blir så nu. Ja, jo, men det hoppas vi väl allihopa. Och sen tror jag att det är jätteviktigt att vi gemensamt också arbetar för ett bra näringslivsklimat. Och det tycker jag att vi historiskt ändå har gjort. Även om vi så att säga, från olika partier såklart har lite olika ambitioner och lite olika inriktningar, så tycker jag att många gånger så har vi ändå haft en gemensam ambition i att vi faktiskt ska lyssna på företagen och bli bättre, oavsett vem som är kommunstyrelseordförande. Men sen handlar det ju också om att ha en bra kontinuitet på tjänstemannasidan, så att man vet vem man har att göra med. För lite grann så kan man ju tycka, eller jag kan ibland tycka att när man har plöjt igenom hela den kommunalbyråkratiska apparaten och ser man så missnöjd eller man är så frustrerad så att man ringer mig, då är det lite grann av ett misslyckande också. Då har vi inte riktigt lyckats hantera det, för det är inte normalfallet det. Jag ska inte hantera bygglov eller enskilda detaljplaner eller vad det nu kan vara för någonting. Nej. Och då är det lite av ett misslyckande, och där tror jag att kontinuiteten är jätteviktig på personalsidan. Man vet vad man har för personal och man kan bygga relationer långsiktigt. Precis, ja. Ja. Har vi någon speciell målsättning 2021? Ja, jag tror att målsättningen egentligen, för där ser vi också att näringslivet efterfrågar mer dialog. Ja. Och där tror jag att det finns ganska enkla sätt. Dels tror jag att vi ska fortsätta med en del av de digitala verktygen som vi har använt nu, men jag tänker också att vi ska bli betydligt bättre från kommunens sida, både från politiken och tjänstemannasidan, att också synas och höras och besöka våra företagare. Så vi ska göra en rejäl drive för att också besöka fler av våra 9000 företag. Vi ska se till att komma med kontinuerliga uppdateringar. Det behöver inte alltid vara att det har hänt någonting. Det kan också vara att någonting inte har hänt eller att någonting faktiskt är på gång. Så istället för att bara kommunicera när det är någonting stort och fint och bra som man kan skriva pressmeddelanden om, så tror jag att vi har ett jätteviktigt uppdrag i att bara meddela hur läget ligger egentligen. Så att man vet vad som händer och vad som inte händer. Och det tror jag kan spela stor roll. Så att vi ser fram emot här också och ha tätare dialog med företagen, både i form av veckobrev och infobrev, men också kanske tematiska träffar där vi kan träffa olika branscher i olika företag i lite mindre konstellationer och inte bara stora frukostar eller stora event där vi är 50-60 personer, utan vi faktiskt kan sätta oss ner och prata med dagligvaruhandlare, eller vi kan prata med sällanköpshandeln, eller vi kan prata med byggindustrin eller tillverkningsindustrin, så att vi också kan djupa lite grann i vilka utmaningar och frågor som finns. Så att jag ser fram emot framförallt egentligen att stärka kommunikationen mycket bättre. Och kombinera den här formella och informella dialogen, så att säga. Och det är precis det som jag tror att det är väldigt viktigt egentligen. Dels så har man ju den här skärningspunkten, den här gränsen mellan så att säga, kommunen och näringslivet där vi på något sätt ger förutsättningar där man måste ha en rågång emellan. Men samtidigt så tror jag att om vi inte som kommun, oavsett om det är politiker eller tjänsteman, faktiskt förstår företagandet, så kommer vi inte heller kunna fatta beslut och göra reformer som gynnar företagandet. Jag tror att jag tackar dig för den här pratstunden. Tack, Bino. Stort tack själv.